Vi ska ha riktigt roligt idag. Och jag kommer berätta någonting som de allra flesta absolut inte visste. Och är man lite smart, då kommer man börja ifrågasätta lite saker efter att man har fått höra det här. Jag ser fram emot att göra detta. Jag har sett fram emot att göra just det här avsnittet under väldigt lång tid, men jag har varit lite upptagen. Och det som jag har varit upptagen med är min barnmeditationsapp. Jag och min fantastiska man Benny, vi har varit riktigt upptagna de senaste månaderna med att få den på plats. Och jag vill visa vad det här handlar om, för att den är redan en succé. Om du har Google Play eller ifall du kör App Store, jag kommer inte visa App Store här, men det spelar ingen roll, Google Play här, så ser du att barnmeditation finns där. Den är redan omtyckt, redan nedladdad massa gånger, och kolla vad gullig den är, alltså den är så söt. Det här är definitivt en app som du vill ha till dina barn. Den har definitivt underlättat mina läggningar och våra kvällsrutiner och allting. Och jag har experimenterat på mina barn under den här tiden som jag har byggt appen byggt alla meditationer och byggt alla grejer runt omkring för att se till att små barn, verkligen gillar den. Och jag har också experimenterat på våra vänner som är barnfamiljer, vuxna och små och stora barn och pyttesmå barn och bebisar. Vi har ett helt album för bebisar med white noise, pink noise, brown noise och musik, naturljud och mantran finns också med, och sen så finns det meditationer som både äldre barn och vuxna gillar. Jag är så stolt över den här appen och jag är så stolt att äntligen få visa upp den. Det här är på Instagram. Jag har lagt upp några få inlägg på Instagram och du kan se den lilla fyren där. Den är så söt. Så kontot är helt nytt. Du får väldigt gärna gå in och följa det kontot ifall du har Instagram. Där kommer jag lägga upp lite smakprov och men lite grejer som har med appen att göra och som är inspirerande. Barnmeditation det är vår första app, det är vårt första passion project på det här sättet. Jag började hålla på med meditationer alltså för jättemånga år sedan 2013, då jag utbildade mig till meditationsledare. Efter det så har jag vidareutbildat mig jättemycket efter det. Men när jag fick små barn så började jag fundera kring hur man kan anpassa meditation till väldigt små barn som inte sitter stilla och mediterar. Och hur jag kan implementera olika andningstekniker, visualiseringstekniker och göra en saga av meditationer så att barnen kan varva ner, få höra en mysig saga och samtidigt bli medvetna om sina känslor. Så jag har stoppat in visualiseringstekniker, omvandla känslor till någonting konkret som de kan se, färger och former och allting, och med hjälp av NLP. Så det är många riktigt kraftfulla tekniker här för att barn ska kunna lära sig att uttrycka känslor. För små barn är i regel inte så, de förstår inte de här känslorna som kommer, de har inte ett ordförråd som kan stödja det som de behöver få fram, och därför så ger jag dem ett verktyg för det på det bästa sätt som jag kan, och det är med visualiseringar och att konkretisera och översätta det här som de känner till former och färger och allting. Så det finns någonting för alla åldrar i barnmeditation. Den är till för att hjälpa till med att lugna ner barn, öka fokus och att se till att barn känner sig lugna och trygga och får en skön stund att sova på kvällen, så precis innan man ska sova. Jag jobbar på någonting nytt i den här appen. Det är ett helt nytt album med ett helt nytt koncept som jag är ännu mer pepp på. Så det kommer snart, jag håller på att jobba på det nu. Så om jag försvinner igen efter det här avsnittet så är det för att jag har gått raka vägen in i det igen. Så den här tiden som jag har varit borta har varit väldigt mycket jobb för mig på ett sätt som jag absolut älskar. Därför att
jag vill ägna mig mer åt att skapa verktyg, skapa lösningar, göra någonting som är konkret och vettigt för många människor. Så, och nog för att mina videor också kan vara det och ge inspiration och hjälpa till att väcka, men nu vill jag göra någonting konkret och någonting större. Och du kommer att få se resultatet av de här sakerna som jag har jobbat på allt eftersom. Jag har jobbat på det här under tiden och jag släpper dem en efter en. Så att nu är det bara rakt på, stenhårt arbete. Men har du inte barnmeditation, ladda ner den, och jag skulle älska ifall du som använder den tycker om den, lämna ett omdöme i App Store eller Google Play. Det skulle betyda massor, för det kan hjälpa mig att nå ut till barn, till småbarnsföräldrar, till alltså alla föräldrar egentligen, och hjälpa dem med kvällsrutiner, med att reglera barns känslor, kunna prata om känslor bättre i familjen och allting. Så tack som fasen. Och då går vi vidare till det här jättespännande avsnittet. Jag har längtat. Okej, jag har längtat. Ska du någonsin säga vad det handlar om, Aida? Ja. Det handlar om kloning. Alltså kloning av människor. Låt mig gå in på det här, för det här är skitspännande. Och ifall du undrar varför i helvete jag håller på med konspirationsteorier nu, så är det för att konspirationsteorier är dels väldigt nyttiga att höra på, och dels så är de skitspännande, och dels så ger det oss lite frön i saker som kanske pågår, kanske kommer att pågå och så vidare. Så jag kommer bara presentera det som jag har och låta dig göra precis vad du vill med den informationen. Okej? Så konspirationsteorier kring, det här började när jag grävde mig hela vägen in i det här som pågår runt Diddy. Och det är för att det finns någonting annorlunda här. Det här är inte en vanlig distraktion. Jag kommer gå in på det här i ett annat avsnitt. Men det här kring Diddy, det är inte en vanlig distraktion. Det är någon distraktion. Det är någonting annat som pågår. Så när jag började gräva in i detta, så det som jag sprang på jättemycket, det är kommentarer där folk skriver att men det spelar ingen roll, den här är en klon, de har alla blivit mördade och klonade. Och givetvis är det givetvis inte så att alla kändisar har blivit mördade och klonade. Men det finns någonting i detta. Så det är alltid så mellan extremer, mellan den här extrema sidan att alla kändisar är klonade och mördade, och att nej, mord på kändisar och kloningar pågår absolut inte på något sätt. Någonstans mellan dessa extremer, då börjar vi närma oss vad som faktiskt pågår i verkligheten. Och det har jag velat sätta mig in i. Så det som du kommer få höra här idag är både fakta, spicy, det är både fakta och teorier. Saker som jag inte givetvis kan bevisa. Mina åsikter i det här är helt oviktiga, för det är så mycket spännande här, så att jag vill bara höra vad du tänker och tror. Utan att vi går in i de här extremerna såklart. Det här är jag har längtat efter att ha ett balanserat samtal kring det här. Så alla såna här extremer åt sidan, att alla kändisar har blivit mördade och klonade, det tror jag definitivt inte på. Men det finns människor, riktigt insatta människor och riktigt duktiga människor på sina skills, jag ska berätta vilka det är, som säger att kloning faktiskt existerar, alltså kloning på människor faktiskt pågår i underjordiska faciliteter, alltså under jorden, i tunnlar, att det finns faciliteter under jorden som tillhör militären där de sysslar med forskning som människor absolut inte bör känna till. Vad tror du? Jag tror definitivt att sådan forskning pågår. Jag tror absolut att det här pågår. Och det är alltid en sån här grej att det pågår forskning tills någon upptäcker det, eller någon har kommit ut och börjat visselblåsa om detta.
Och sen så 4-5 år senare så är det vedertagen fakta att det bara, men det där gjorde man sen. Sen så stängde man igen det, som MK Ultra till exempel. Sen så stängde man igen det och sen så har de inte sysslat med sen dess för att man bara sa att det där var inte okej. Stäng ner verksamheten och CIA har bara, okej, då gör vi det då. Nej. Även om jag inte är på någon av de här extrema sidorna så vi måste vara lite smarta här. Okej. År 2023, i en av mina många videor som jag gjorde, så sa jag att år 2024 kommer att vara ett år av sanning. Alla former av lögner och massa smusslande och myglande med grejer, är det ord? Ja. Kommer att visas upp, kommer att föras fram i ljuset, och det kommer komma fram så mycket saker som har varit dolda, som har varit under ytan och under jorden. Och nu i slutet på 2024 så säger jag detta. År 2025 kommer att vara värre. Det kommer vara mer så. Fler lögner. Vi är i en frekvens. Vi har ju pratat om, nej vi har inte pratat om det, men det pratas mycket om den här upphöjningen, jordens upphöjning. Och där finns också massa skitsnack kring det. Men vi är i en upphöjning. Och då vill jag säga att den här upphöjningen kommer med en typ av utrensningar för jorden. Utrensningar menar jag att vissa sådana här klimatgrejer som händer, det är en sorts detox. För när man höjs upp i frekvens så måste vissa saker dö, andra saker föds och så vidare. Vi ska gå in på det lite mer på djupet en annan gång, men jag vill bara ge dig en blick, ett ramverk för hur det här hänger ihop med vad det som jag ska prata om. 2025 kommer alltså, vi fortsätter höjas och lögner och låga frekvenser kan inte överleva i den typen av höjda frekvensnivåer. Det går inte att hålla sådana lågt vibrerande saker i ljuset. Så 2025 till år 2028 kommer att vara den här ultimata detoxen där saker bara öser fram. Saker du inte kunde ana ens pågick. Har pågått under alla dessa år och massor med saker kommer komma fram. Nu säger jag dem för jag låter som en konspirationsteoretiker. Jag hör mig själv, okej? Och jag driver en kanal där det alltid finns källor och allting. Det här är ett undantag. Här vill jag ge dig både teorier och fakta om någonting så att du själv kan göra vad du vill med det. Gräv i alla kaninhål som du hittar om du känner för det. Det gjorde jag. Så 2025 till 2028. Den här höjningen pågår väldigt intensivt och saker kommer fram. Lågt vibrerande saker, frekvenser, livsformer kan inte hållas dolda längre i detta. Och det är därför som vi ser massor med relationer som går i kras, för att saker som inte har varit äkta och autentiska det klarar inte av det här skiftet. Människor börjar avslöja mycket mer av sig själva, vilka de egentligen är, ifall de har lyckats hålla masker på ett bra sätt. Så kommer det inte heller att gå framöver. Det är en rensning av illusioner som pågår. Så ett sånt här ämne är just kloning. Det har hänt det höjs upp lite sådana här saker som verkar vara väldigt mycket sci-fi och så vidare. Så nu ska jag berätta om remote viewing och vad det innebär. Remote viewing, om du inte vet om det, så är det någonting som CIA har sysslat med. Så innan du går in och säger att det där är bara massa blaha, spirituellt och hittepå och spöken och sånt här, så är det här någonting som CIA har använt sedan 60- eller 70-talet. Om det inte var tidigare, men det är inte viktiga. CIA har använt sig av remote viewers. Det är alltså människor som kan sitta, precis som om jag sitter här på ett ställe, men jag försätter mig i ett meditativt tillstånd så att jag kan se, jag flyttar mig ur min kropp så jag kan se, jag kan åka till exempel militärbaser och se vad som pågår där inne. Det är min energi som flyttar sig dit. Det här låter helt absurt. Jag hör mig själv. Jag hör hur det här låter. Och är du en väldigt logisk människa, som jag är, då låter det här helt efterblivet. Men
Det är inte det viktiga. Det viktiga är att remote viewing är någonting som är alltså det finns, CIA använder det, och det är många människor som är riktigt duktiga remote viewers som har genomgått tester för att visa att det faktiskt fungerar. De har gjort de här testerna, så man testar deras förmåga genom att sätta dem i ett litet rum där det inte kan komma in någon form av intryck eller någonting. Och sen så ska en annan person gå ut till ett visst ställe, och den här personen som är remote viewer får koordinater bara. De vet inte vad det här stället är, de vet ingenting om detta, och sen så ska de remote viewas in på den koordinaten och se det som den personen ser, det som är runt omkring den testpersonen. Så det här är redan bevisat att det funkar. Gå gärna och gör din egen research, tro eller inte tro, det är helt oviktigt för mig vad du väljer att göra, men remote viewers har nyligen kommit ut och sagt att de kan se att de har rest in i underjordiska faciliteter som tillhör militären, amerikanska militären pratar jag då om. Men säkert, jag tvivlar inte på att Kina har gjort mycket värre sådana här saker, och vad som än händer i världen så gör Kina det värre. Okej. Så det här är så spännande. Så de säger sig ha varit inne i dessa faciliteter och sett jättestora maskiner där det finns både embryon och vuxna kroppar som har tillverkats av DNA från de här människorna som sägs ha klonats. Och det är specifikt en remote viewer, jag minns inte hennes namn, det är en kvinna, hon sysslar med detta. Och säger att Michael Jackson var faktiskt den första mänskliga klonen. Sen berättar hon om hur hon har sett de här kropparna ligga där och förberedas, och att man gör en överflyttning av medvetande från den riktiga människan till klonen, så att de har ju kvar sina minnen och personlighet och allting, men eftersom den här överflyttningen flyttas in i en kropp som vars celler och kropp inte har varit med i de här sakerna, så kan inte det absorberas på ett riktigt bra sätt. Det här är så sci-fi. Men och att klonkroppen bara håller 10-15 år, och att den här klonen glitchar lite, den funkar inte riktigt som det ska, för att vi har helt enkelt inte tekniken för att göra det här på ett perfekt sätt. Så hon säger att Kate Middleton har blivit klonad, och hon vet om att hon är en klon, och att Michael Jackson var den första klonen, och det är därför som hans kropp han såg annorlunda ut varje gång man såg honom. Och det här är också en sån här grej att kändisar man ser att de försvinner ett par månader, det sägs att de har varit på rehab, sen kommer de tillbaka, så ser de lite annorlunda ut, de beter sig annorlunda, och it's a mess. Vare sig det är sant eller inte, vem kan berätta det? För ingen kan berätta för dig om det är sant eller inte förrän om många, många år, när dessa dokument och allt sånt här har läckt. Ingen kan veta. Men varför jag pratar om detta och varför jag sa att jag skulle visa fakta, det är för att jag ska visa fakta om kloning, och det här kommer ge dig en liten sån här, wow, om det här är vad vi har fått veta, vad är det då vi inte har fått veta ännu? Det är sånt som jag tycker är intressant. Kloning är alltså inget nytt. Det finns redan, man klonar redan, det här är någonting som är erkänt, som existerar, och hur det existerar ska jag berätta för dig alldeles nu. Jag vet inte om du har hört talas om Dolly. Dolly var den första klonen, och Dolly var ett får, och det här var 1996. Det här chockade alltså hela världen. 1996 då skapade man Dolly. Hon var den första däggdjursklonen som har skapats från en vuxen cell. Alltså en genetisk kopia av ett annat får. Givetvis inte med medvetande och allting, utan en identisk fysisk kopia av det här fåret. Så man tog DNA från en vuxen cell, placerade det i en äggcell, och de har tagit bort det egna DNAt, och då skapar de en helt ny individ med identisk genetisk uppsättning.
Jag har skrivit ner detta och jag kommer skicka ut det på min Substack så att du kan läsa detaljerat här. Så det här var ju en massiv nyhet i forskningen. Sen började man prata om det här med, om man kan göra det här med ett får, kan man klona kroppsdelar, alltså till exempel skapa kroppsdelar som inte, för att ersätta egna kroppsdelar som inte längre funkar. Potentialen är ju, det är ju fantastiskt. Vilken potential? Kan jag klona mig själv, se till att om jag dör så kan jag komma tillbaka och komma tillbaka till samma ålder som jag vill, eller från den stunden där man tar mitt DNA då. Så då började man med, det började komma ut det här med kloning av embryon för medicinsk forskning till exempel. Reproduktiv kloning, alltså det som jag sa, att skapa en genetisk kopia av någon. Alltså till exempel då, om ett par inte kan få barn, på något sätt kan man då använda sig av detta för att få ett barn som är deras riktiga barn då. Och kloning för att ersätta någon som har avlidit till exempel. Så det här tog allting till en helt ny nivå. Jag vill återigen säga att det här var 1996. Förstår du vad som har hänt i tekniken sedan 1996? Och det var då som det här kom fram. Alla deras första tester och allt sånt här, det måste varit många år tidigare. Men då kommer vi in på det här då. Allt det här med människokloning och kloning av kändisar och så, det är ju så här långt en konspirationsteori. Tror jag att man har provat att klona människor? 100%! Alltså det råder ingen tvekan om saken att självklart har de provat att klona människor. Alltså skulle de erkänna det? Absolut inte. För att det är inte etiskt, det är fruktansvärt. Hur vet man? Är det någon som har gått med på det? Har deras familj gått med på det? Och så vidare och så vidare. Det här väcker så många etiska frågor. Men om jag tror att man har experimenterat på människor, 100%. Om du inte tror det, då kan jag bara avundas dig att du lever i en värld där du tror att allting verkligen berättas för dig och att ingen gör någonting som de inte bör göra. Jag är avundsjuk i så fall. Så låt mig visa att man nu kan klona och man klonar. Det här är liksom satt i arbete. Det finns någonting som heter Gemini Genetics. Det här är en facilitet som finns i England. Okej, lyssna här. Nu ska jag ta upp rätt fönster. Där är den. Gemini Genetics. Kolla här, vad står det här? Pet cloning. Nej, jag vill inte prenumerera på nyhetslistan. Du kan alltså klona ditt husdjur. Japp, det här är Europas enda kloningsfacilitet. Och den heter Gemini Genetics. De startade 2018. Den första i England. Den första i Storbritannien. Och då tar man vävnad från husdjur. Och sedan så använder man det för att klona. Du kan klona din jävla häst. Eller katt eller hund. Om du tycker att det här är en skitbra idé. Så kan jag berätta att dessa remote viewers som säger detta. Som säger att det här pågår och man har gjort det med människor. De uppvisar ju alltså det finns bieffekter givetvis av detta. Det har inte samma personlighet. Djuret kan bli aggressivt. Det här är så läskigt. De har ett partnership med massa japp. Här kan du se World Leading Procedures. Jag tror dig. Här är testimonials. Här är människor som har förlorat sina husdjur. Kolla. Hunden Boo och Bertie. Så
om du känner att du saknar ditt husdjur och vill verkligen ha exakt samma husdjur, så kan du för 500 000 kronor klona ditt husdjur och få tillbaka ditt husdjur. I said what I said. 500 000 kronor. Och det här har skrivits på en svensk sida också, lyssna. Här är den. På Härliga hund. Jag kan inte göra fönstret större av någon anledning, så jag får hänga med. Nu kan du få din hund tillbaka genom kloning. Här står det också. En dryg 500 000. Det här skrevs 17 oktober, det var alldeles nyss. Gemini Genetics. Det är ett labb som är ensamt i Europa. Ja, precis. Du behöver bara vävnadsprov från ditt döda husdjur. Och det måste tas inom 5 dagar efter att djuret är dött. Och så skickas det till USA där man tvättar provet med DNA. Sen konserverar man vävnaden i sån cryogen, nedkyld till minus 196 grader i tankar med flytande kväve. Okej. Och sen, du ska konservera det också. Det kostar 8 000 svenska kronor. Kloning är förbjudet inom EU och än så länge även i Storbritannien, så när man är redo att gå vidare med kloningen så skickas det nedfrysta vävnadsprovet till ett av Gemini Genetics partnerlabb i Texas, USA. Texas, USA, det var ju Texas också som en av dessa remote viewers säger att det var där som hon såg dessa underjordiska labb eller faciliteter där man gjorde detta, alltså klonade människor. Det är nog ingen stor skillnad, alltså det här existerar. Du kan klona ditt husdjur, du kan ta en bit vävnad från ditt döda djur och inom 5 dagar måste det kylas ner i en sån cryogen och du kan klona husdjuret. Det står ju det finns. Det finns testimonials, folk har gjort det, de är jätteglada. De fick tillbaka hunden Boo. Alltså, så tror jag att man kan göra det här på människor. Ja, det gör jag. I'm sorry, jag tror det. Och man har experimenterat med det här sedan 1996. Kompis, wow. Tror jag att det finns massor med detta som vi inte vet om och att man har experimenterat och testat det här ute i världen? Ja, det tror jag på riktigt. Den är lite osynlig, men min foliekrona är här på. Och jag behöver inte, det är inte ens folie. Det här görs ju redan. Okej, så tillbaka till kändisar och allt det här då. Tror jag att man har klonat en massa kändisar? Nej, jag tror inte att man har klonat en massa kändisar. Kan man ha provat att klona Michael Jackson? Möjligt. Var det möjligt? Var inte möjligt? Tydligen är allting möjligt nu. Jag har ingen aning. Hur ska jag säga detta rätt? Ja, jag tror att man har testat att göra detta. Det finns så mycket saker som pågår som vi inte har en aning om förrän det kommer fram. Och det kommer komma fram när alla skyldiga är döda redan och försvunna och aldrig någonsin kan stå till svars för någonting. Men i alla fall, känner du att du har alldeles för mycket pengar och verkligen saknar ditt husdjur? Vänta inte för länge, så 5 dagar har du på dig. Åh herregud. Så ja, jag tror att det här har pågått mycket, att det här har gått, man har experimenterat med detta mycket mer än vad vi vet om. Jag är 100% säker på det. Det är inte bevisat, självklart inte. Men vetenskapen går alltid mycket snabbare än vad vi får veta. Ta de här vaccinerna till exempel. Först är det inget vaccin, sen är det plötsligt ett supervaccin som alla i hela världen ska ha. Och med alla sådana här experiment som har att göra med människor och så vidare, det är etiska problem som de vet om att människor skulle bli helt knäppa över ifall man visste om det. Så det är inte en fråga om vad som är tekniskt möjligt, det är väldigt tydligt att det är tekniskt möjligt. Så
vi behöver verkligen ställa oss frågan, hur långt är vi villiga att sitta i mörkret, i ovisshet, innan vi börjar ifrågasätta och faktiskt prata om de här sakerna utan bevis. Det finns inga bevis. Men jag känner också så här att väntan på dessa bevis gör ju att vi gör ingenting. Vi gör inget, utan vi bara väntar på att bevis ska magiskt uppenbara sig innan vi pratar om det på ett seriöst sätt, innan vi har diskussioner om det, innan det visas i definitivt mainstream media, det kan du bara glömma. Och allt sånt här. Så vi behöver prata om saker som inte är bevisade ännu, men på ett balanserat sätt. Och det är det här jag känner att det här blir aldrig något vettigt samtal om. Både kloning och vacciner och allting annat. Därför att det kommer alltid det kommer två extremer och de får höras mest. Det kan inte vara så att, men vad händer ifall någon skapar ett vaccin som faktiskt är bra? Då är det en sida som säger, vaccin kan aldrig vara bra, allting som har med nål och vaccin att göra är ondskefullt. Måste det vara så? Absolut inte. Och likadant med allting, allt som inte är bevisat är konspirationsteorier. Och här är den andra sidan som tror på precis allting som dyker upp, på precis allt som inte är på allas teorier, oavsett hur absurda de är. Måste det vara så? Absolut inte. Kan det finnas något mittemellan? Ja, sanningen är oftast mittemellan extremer. Så vi måste låta vi måste låta den här mittendelen höras. Den som inte är så spännande, det som inte är så skandalöst. Det är alltid extremerna som hörs mest. Så kan vi ha balanserade samtal om saker som verkar helt väck. Jag menar, vi har kommit till en tid i historien där vi pratar om UFOs och aliens och allt sånt här på ett seriöst sätt. Var det senaten i USA som, det var någon kille, vad fasen hette han? Jag kommer inte ihåg, men han gick ut och berättade att jag har sett dem med egna ögon. Vi har dessa labb och dessa ställen där vi har jobbat med dem i många, många år. Jag har sett dem med egna ögon. Okej, hallå? Det här har många av oss sagt i evigheter. Du kan väl inte tro att det bara är jorden som... vi är den enda livsformen, de livsformerna som finns på jorden, de enda i hela universum. Men då var den ena extremen, nej, ingenting sånt existerar, det här är bara idioter och foliehattar, och sen den andra sidan som säger att att det finns aliens överallt och de bär människokostymer och massa sånt här. Det finns två extremer, mitt emellan är sanningen. Så ifall du är på den andra extremen där du avfärdar allting med kloning och att ingenting sånt är bevisat. Nu har du ju bevis, men det här har hållit på sedan 1996. Än om vi pratar om det här tidigare. Och vad är det som pågår nu som verkar helt sinnessjukt för oss att ens föreställa oss? Till exempel att det går omkring kloner bland politiska ledare, kändisar, människor, för att vad är egentligen underhållning? Vad är det egentligen alla de här väldigt högt uppsatta människorna som syns i media jättemycket? Vad är egentligen deras roll? Oavsett om det är en kändis, någon helt efterbliven och meningslös som Kardashians och någon världsledare som någon kunglighet och så vidare. Vad är deras roll? Vad har de gemensamt? Det är att se till att ge oss en bild av det som de vill att vi ska se. Och vad vill de att vi ska se? Att allting är i sin ordning, allting är lugnt och stilla, allting är bra, allting är jada jada. Eller att de vill att vi ska tro att någonting är i en stor kris och att vi ska vara rädda och så vidare och så vidare. Det här med att vi ska vara rädda och arga hela tiden. Låt mig ta en liten avstickare. Rädsla och hat, det är de starkaste energierna som finns. Man pratar oftast om att kärlek är det som överrumplar allt. Kärlek är det som är den absolut starkaste frekvensen. Men det är inte det. Rädsla har starkare grepp om människor. Rädsla är det som styr allting. Och det kan vi se. Det är bara att titta på mainstream media. De skickar bara ut rädsla. För att när människor känner rädsla
så är vi mycket mer försiktiga. Vi tar inte tag i saker, utan vi låter någonting annat leda oss för att vi är för rädda för konsekvenserna. Så det var en liten avstickare. Mycket av det här som jag har pratat om vad gäller frekvenser och det här som är mer åt det spirituella hållet. Jag kommer gå in mer på det. För att nu är det dags. Vi har kommit dit. Jag har hittills under min YouTube-karriär pratat om hårda fakta, konkreta saker, boom, boom, boom. Och nu har vi kommit till en plats där det faktiskt är dags att höja medvetandenivån. Det har varit dags länge, men jag har gjort det här som ett långt intro under 3 år där jag visar att vi ska titta på det konkreta som finns. Och nu säger jag att vi ska fortsätta titta på det konkreta som finns. Men vi måste också jämföra med de sakerna som inte är helt bevisade ännu. För att det är jättebra att se bevis. Däremot är det också bra att se tecken på vad som kanske komma skall. På mönster, att titta på mönster. Vad är det som upprepar sig hela tiden? Här är något som upprepar sig. Och det är så många av oss har sett vad som kommer hända med vaccinationerna och vad som kommer att hända med när de försöker dra igång en ny skräckkampanj och så vidare. Så att ifall du sitter här och undrar, ja men hur kunde de veta? Ingen kunde veta det. Jo, somliga av oss kunde veta därför att vi ser mönster. Även om vi inte hade bevis så såg vi mönster. Och mönster är ibland mycket mer kraftfullt än de hårda bevisen. För när vi ser bevis på något så har det redan hänt. Men när vi ser mönster då kan vi se vad som kanske komma skall. Okej? Jag hoppas, alltså det här är väldigt, väldigt out there. Det kommer mer sånt här. Därför att jag är inne i en period där jag har slutat fjanta runt. Och du kommer höra mig säga saker som verkar helt alien, så som detta, så som kloning. Men det är bara för att höja medvetandenivån lite. Så alla ni som har avfärdat allt sånt här som är på den ena extremen kan nu se att kloning existerar och används för helt vanliga människor. Där de kan klona sina husdjur. Så nu kan vi lämna den extremen och gå och prata om saker som kanske kan hända i framtiden eller kanske möjligtvis redan pågår och vi inte ser det för att vi inte får se det. Så okej, det var det. Glöm inte ladda ner appen Barnmeditation och för guds skull glöm inte ge ett omdöme på den. Och gilla skiten ur den här videon för att det har så mycket spännande grejer på gång. Följ, prenumerera, gör vad du behöver, gör vad du vill. Men du vill inte missa kommande grejer. Okej? Tack så hemskt mycket, så ses vi nästa gång och kom ihåg, är det dags för ditt husdjur snart att passera så kan du nog klona dem. Hej då!